Välkomna till den här filmen, presentationen om vad som är grejen med hushållsekonomi. Jag som pratar heter Mattias Axelsson och är gymnasielärare i bland annat samhällskunskap. Ett hushåll, om vi börjar med att förklara begreppet hushållsekonomi, är en eller flera personer som bor i samma bostad. Och det kan vara ett singelhushåll, det vill säga en person som bor själv. Det kan vara en familj med föräldrar och barn. Det kan vara sambo som bor tillsammans, två stycken. Eller det kan vara helt andra konstellationer. Hushåll kan se ut på väldigt olika sätt. Men det som också är typiskt för ett hushåll, det är att man har ett gemensamt ansvar för pengarna i hushållet. Man har ett gemensamt ansvar för ekonomin. För ekonomi, det handlar ju i det här fallet om pengar som går in i hushållet och pengar som går ut från hushållet. Alltså hushållets inkomster respektive utgifter. Det är det som är hushållsekonomi. Och om vi börjar med hushållets inkomster, så är oftast den största och den viktigaste inkomsten lön. Och då skiljer vi mellan bruttolön, det är den lön som är före skatt, och nettolön, det är den lön som är efter skatt. Bruttolönen, det är den lön som du har på ditt anställningsavtal. Det är den lön som du förhandlar om när du ska få ett nytt jobb. Och nettolönen, det är de pengarna som du faktiskt får ut på ditt bankkonto i slutet av varje månad. Förutom lön så kan man ha olika typer av ersättningar om man inte arbetar. Det kan vara sjukersättning från Försäkringskassan om man är sjukskriven. Det kan vara arbetslöshetsersättning från A-kassan om man är arbetslös. Och sen så finns det andra typer av ersättningar som du kan få. Därtill så kan man få bidrag, och bidrag kan du få även om du har ett arbete. Och bidragen kommer i princip bara från staten och kommunen. Vi har till exempel barnbidrag som alla som har barn under 16 år får. Vi har studiebidrag som du kan få om du studerar och är äldre än 16. Vi har bostadsbidrag som man kan få om man har behov av ett sådant bidrag. Om vi tittar på det här med inkomstskatt och bruttolön och nettolön och hur det fungerar, så kan vi ta som exempel att du har en bruttolön på 30 000 kronor. Och 30 000 kronor som bruttolön, det är alltså den lönen som står skrivet i ditt kontrakt, och det är den lönen som du förhandlar om när du får en ny anställning. Men bruttolönen, det är inte det du får ut på kontot. För först ska kommunen ha sitt. Och eftersom varje kommun själv bestämmer hur mycket man vill ha i löneskatt, så skiljer det sig åt mellan olika kommuner. Men det ligger på ungefär 30%. Så 30% av din lön går till kommunen i genomsnitt. Men sen så kommer staten in med pengar, och staten ger tillbaka någonting som kallas för jobbskatteavdraget. Och i det här fallet, att man har 30 000 kronor i månadslön, då får man ungefär 2 500 kronor tillbaka från staten. Och det innebär att har du en bruttolön på 30 000 kronor, så kommer du att få ut ungefär 24 000 kronor. Och det här är räknat sommaren 2023. Skatter och liknande kan ju ändra sig, men sommaren 2023 så såg det ut ungefär så här. Om vi sedan tittar på utgifterna i ett hushåll, så har vi å ena sidan fasta utgifter. Och fasta utgifter, det är återkommande utgifter som man inte kan påverka i någon större utsträckning. Den viktigaste fasta utgiften är nästan alltid boendekostnader. Och vilka boendekostnader man har beror ju på vilken typ av boende man har. Bor man i hyreslägenhet, då är den största utgiften hyra till hyresvärden. Om man äger sin bostad, så brukar den största kostnaden vara amorteringar och räntor. Och till boendekostnader kan till exempel vatten och el och liknande komma. Om du har abonnemang på till exempel telefon eller bredband eller liknande, så är det också en återkommande utgift. Försäkringar som du behöver betala till försäkringsbolag, det är också en fast återkommande utgift.
De utgifter som du kan påverka och som varierar i större utsträckning, det är de rörliga utgifterna. Till exempel nöje. Om du går på bio eller om du går på fotboll eller liknande, så är det någonting som varierar från månad till månad och som du själv kan påverka. Hur mycket kläder du köper, hur dyra kläder du köper, det kan du också påverka, så det är en rörlig utgift. Restaurangbesök, en annan typ av rörlig, varierande utgift. Om det är så att man har pengar över varje månad så kan man spara de pengarna. Och då finns det lite olika sätt att spara pengar på. Man kan spara pengar på ett bankkonto. Och fördelen med ett bankkontosparande, det är att det är låg risk. Du riskerar inte att bli av med dina pengar. Å andra sidan så är avkastningen, alltså det du kan tjäna på att ha pengar på ett bankkonto, väldigt låg. Även om du kan få en viss ränta på dina sparpengar så är räntan inte sällan väldigt låg. Aktier däremot, det vill säga att du köper andelar i ett företag, där är det precis tvärtom. Där är chansen till hög avkastning stor, men du riskerar också att förlora dina besparingar. Ett mellanting, det är att man köper en korg med aktier som en fondförvaltare eller en bank plockar ihop åt dig. Då har du fortfarande chans till en hög avkastning, men risken är mindre än om du köper separata aktier. Om du å andra sidan har för lite pengar varje månad så kanske du behöver låna pengar. Och att låna pengar kommer alltid med en kostnad. Och kostnaden för att låna pengar, det är ju räntan, alltså den ränta som du betalar till den som har lånat ut pengar till dig. Någonting som inte alla tänker på, det är att om du handlar på kredit, alltså på avbetalning, köp nu, betala nästa månad eller köp nu, betala om ett halvår, då är det ju ett lån av pengar som du gör. Du köper en vara fast du inte har pengar och du betalar varan senare. Du har alltså lånat pengar för att köpa den här varan. Och nästan alltid så är det knutet en ränta, en avgift för att du ska kunna handla på kredit. Om du ska göra en investering, till exempel om du ska köpa ett hus eller liknande, då kan du ta ett banklån. Och köper du hus, då kan du välja om du ska ha fast eller rörlig ränta. En fast ränta, då är räntan, eller bunden som den också kallas, då är räntan mer stabil, medan rörlig ränta så varierar räntan över tid. Om du inte betalar tillbaka de pengar du har lånat av en bank eller ett kreditinstitut, då finns det stor risk för extra avgifter, en förseningsavgift, en påminnelseavgift och i slutändan en betalningsanmärkning som gör det svårare för dig att ta lån eller skaffa abonnemang eller liknande. Så det är viktigt att man betalar de lån och man betalar de räkningar som man har, de utgifter som man har i ett hushåll.